Vi är redo! Tror det eller ej, men vi ska på second hand-runda idag! Eller, i helgen. Nej, men gud, jag har hunden i handen. Vi ska på second hand den här helgen som jag och syrran är i Skara. Och vi ska börja idag med att åka till Götene, till vad det nu heter. Kyrkorna second hand, eller något. Och det roliga är att jag tror att jag har exakt samma kläder som jag hade förr. En annan höst när jag var på second hand-runda. Jag tycker att det är bättre fynd här. Jag tycker också det. Jag vet inte om det är för att man inte är här och därför inte har sett allting. Mm, nej, jag tror på riktigt. Det var Stockholm. Allt är bra i utbockat. För det är så många. Ja, ah, som kollar. Här är jag inte prata, jag kan inte prata så här. Förlåt att jag bara äter god. Stockholm! Stockholm! Ska vi se, vart är det? Vart är det? Vi är kvar här nu där framme, Anna, rakt fram på höger sida. Gud vad fint det här. Det var jättefint här. Är det? Ja, där är det! Kolla, där är det! Vadå? Här har vi stället. Kan man köra in här? Oh, man kan köra in. Oh, kolla, det finns massa parkeringar. Här har vi det, Elin. Här har vi det. Ensamma hänger på låset, filmar samtidigt också. Vad är det här för jävla... Har du varit här? Nej, aldrig. Det här är ju det som är roligt. Vadå? Ja. Den var jättefin. Den var jättefin tycker jag. Jättefin form. Ett grus. Ja, jag trodde det var en blomma så det hade inte varit bra, men den där ser ju bara ut som en stämpel. Den var snygg! Ja, Elin, där har du 15 kronor. Nej! Det kommer så jättefin ut. Och så bara... Det är ganska fint bord. Den där lilla. Brunt, enkelt. Vad kostar det? 65 kronor? Ja, 65 kronor. What the fuck? Det är lite fint. Den känns ju som att måla den liksom. Jag vill ta med den hem. Men ja, det är den som är... Man vet att man är på slätta när bilar ser ut så här. Och dörren inte ens är stängd. Nu ska vi till favoriten. Favorit i repris. Vilken är det? Hjälp att hjälpa. Eller är det? Hjälp oss att hjälpa. Hjälp oss att hjälpa. Samma sak. Det är lite coola Skara-motiv. Där. Jag behöver slå sönder dem hela tiden. Det kan jag säga är faktiskt jävligt nice att köpa på sekunder. Att slå sönder dem? Ja, exakt. Med 10 kronor styck. Perfekt ju. Lite olika. Perfekt. Jag tror jag har liknande hemma och den här är väldigt bra. Man sprayar den här i någon svart färg eller någonting och så byter man dyna på den. Den tror jag var sjukt snyggt. 995. Jag tror jag ångrar mig. Nästa ställe! Kupan! Var är du? Kaj. The cow. Här blir vi. Ah, Röda Korset? Ja. Jaha, är det samma som Kupan? Ja.
just nu på ett ställe ute vid Stöpen. Så det här är en liten loppis som jag aldrig har varit på förut, så det ska bli väldigt kul. Och jag följer dem på Instagram, så att jag har varit jättesugen på att åka hit länge. Vad håller ni på? Mm. Vad händer? Nej, jag känner det också. Åh, det här såg trevligt ut. Hanna, kom. Hörrni, det här blev en jättelyckad runda. Alltså det kändes inte så när vi började. Jag tänkte så här, jag kanske inte borde filma det här, för att jag tror inte att jag kommer hitta någonting. Det bara, ibland så känns det bara inte, eller jag brukar ha en bra känsla innan sen. Nej, men så det första fyndet som vi måste prata om är ju det här soffbordet som jag inte förväntade att jag skulle hitta på just den här rundan. Jag har haft ett runt mörkt soffbord på min så här önskelista som jag vill hitta på second hand ända sedan jag gjorde om här inne i vardagsrummet i julas. För att men vi har väldigt många så här fyrkantiga möbler som känns stora i det här rummet, och det hade varit, jag bara kände när jag höll på att styla det här inne att det var så fint med någonting runt som bröt av. Och jag tror till och med att jag fick en kommentar om det, att jag borde byta soffbord och sådär. Och
Jag har hållit utkik på Marketplace och diverse. Jag har inte råletat, det har jag verkligen inte gjort. Men nu var det verkligen så att det här, jag bara sprang på det här. Vi hade egentligen tänkt att liksom lämna Erikshjälpen i Skövde. Jag hade liksom kollat igenom allting, trodde jag. Så skulle jag bara möta upp mamma och syrran i mitten av lokalen. Och då bara stod det här soffbordet precis framför mig. Och det passar så himla bra. Jag är så himla nöjd. 295 kronor kostade det. Det är ett riktigt fint soffbord som, ja men vad säger man? Bra kvalitet. Liksom inga skavanker på det överhuvudtaget. Det ser ut som att det är nytt. Jättenöjd. Så att, vi får se vad Filip kommer säga när han kommer hem och ser att jag har bytt soffbord. Jag tänker att vi kanske kan gå på en liten påse som jag har samlat på mig här. Och vi börjar med två stycken ljusstakar. Ja men alltså helt vanliga plain ljusstakar som kostade 10 kronor styck som jag tänker att jag kanske kan spraya eller någonting. Vi har ju bröllop på G nästa år så att jag tänker att ljusstakar och andra så här, ja men, saker att styla med det kommer vi behöva. Så att jag kommer hålla utkik under året som går nu och när jag hittar någonting som jag tycker känns clean och allting så kommer jag köpa det. Så det inte blir någon så här hetsköp i slutet där jag bara tar någonting bara för att det finns och inte för att jag tycker att det är snyggt. Liksom. Sen så har vi lite inslagna ting. Vi ska se här om jag hittar så att jag har... Den här hittade jag på... Vad heter det? Det är en second hand-butik som ligger inne i Skara på Hötorget i Skara. Där hittade jag två stycken såna här. Älskar glaskoppar. Jag tycker att det är så himla snyggt och så himla nice att dricka ur. Även så här läsk och grejer. Bara få hålla i ett öra liksom. Också 10 kronor styck på de här. Alltså det bästa med att gå på second hand i mindre städer är att allting kostar mycket mindre. Upplever jag. Och sen är det också när det är... Framförallt när det är second hand butiker som inte är kedjor till exempel så brukar det vara dyrare på Erikshjälpen och Stadsmissionen. Sen i alla fall på Erikshjälpen i Skövde så hittade jag de här glasen och jag samlar lite på udda, lite så här, ja men typ saftglas, fina snirkliga glas som man kan, ja men typiska duka till kalasglas. Och de här är från indiska ursprungligen vet jag. För jag köpte de här från indiska och har slagit sönder dem. Så att jag blev jätteglad när jag såg. För de har slutat säljas på indiska. Och jag vill ju helst inte köpa nya prylar längre. Så jag blev skitglad när jag såg de här på Erikshjälpen. De kostar också 10 kronor styck. Love it! Har jag. Sen har vi en vas som var mitt enda lilla fynd på kyrkornas second hand i Götene. Kostade också 10 kronor. Och det är också en sån här grej som jag tänkte... För det första så gillar jag verkligen den här storleken på vasar. Vaser. Det är den som jag brukar använda mest faktiskt. Jag brukar inte göra så himla maffiga buketter när jag plockar blommor och sånt där. Det händer. Men jag brukar oftast göra flera små så att jag tyckte det skulle passa. Och ha fler i den här storleken. Och jag tänkte också på det här med bröllop. Att det är bra att ha flera glasvaser till dukning på bord och så vidare till bröllopet. Så då köpte jag en sån som kostade 10 spänn också. Än så länge har typ allt förutom soffbordet och kostat 10 kronor. Det gillar vi. Sen på Erikshjälpen i Skövde så köpte jag bara en helt vanlig... Plain, superstillren, vanlig vas. Jag älskar såna här och ha pennor och ställa i och sånt här. Man kan använda dem till så himla mycket och de är som sagt så himla stillrena och fina. 15 spänn. Sen har vi... Tredje paret glas. Som är inne på det här spåret som har safttema. Men som sagt, jag samlar ju på såna här typer av olika typer av saftglas. Så att nu har vi några chunky varianter också. Ja, love it. Jag gillar att det är så här mycket små bubblor i. Det gör att de känns lite så här handgjorda utav någon anledning. Love it. De kostade också 10 kronor styck. De här köpte jag nog på den second hand butiken på torget i Skara. Som jag fortfarande inte kommer ihåg vad den heter. Heter den bara second hand?
Okej, okay, det hjälpte inte så mycket. Men second hand på Hötorgsgatan i alla fall. 4. Sen så på samma butik då på Hötorgsgatan så hittade jag de här... Sen också på den här second hand butiken på Hötorgsgatan så hittade jag också de här salladsbesticken med trähandtag som jag tyckte var så sjukt snygga. De här var lite mer pricey än vad resterande finns som jag köpt, så de kostade 45 kronor. Men jag kunde liksom inte lämna dem. Alltså de är så stilrena och så snygga. Jag ska inte säga love it en gång till. Nej, men så att jag hittade den här stora glasvasen. Jag har ingenting liknande sedan tidigare för att jag har typ varit allergisk mot den här looken innan. Men jag har ångrat mig. Jag har liksom varit inne på att typ alla vaser jag har, att de ska vara, att det inte får vara glas, att det inte får synas igenom, utan att jag vill att det ska vara typ, ja, men nästan som kruklucken så att man inte ska kunna se alla skälkar på blommorna. Men jag tror att jag har ändrat mig i att jag tycker att det är ganska nice när man ser, ja, men ser skälkarna helt enkelt. Så att jag skaffade in den. Den här kostade 25 kronor. Sist av alla små prylar så hittade jag den här lilla, vad ska man säga, vad heter det? Smokefärgade, jag vet inte riktigt vad det egentligen är. Jag tyckte att det skulle vara en ljusstake, men det ryms ett ganska stort ljus här i. Så att jag vet inte, man kan nog ha den till lite allt möjligt. Men anledningen till att jag fastnade för den här var att jag såg en bild som... Josefins hem hade lagt upp på sin Insta och jag älskar hennes stil, den här klina stilen. Och då så hade hon en bild där hon hade, ja, men det var någon så här smoky glass ljusstake som stod på en hylla och jag tyckte att det var så himla snyggt bara. Jag har ingenting som är så här smoky glass sedan tidigare, så att jag drogs verkligen mot den här från Erikshjälpen, 25 kronor. Supernöjd. Nu ska vi gå in på en väldigt rolig kategori som jag tycker, och det är på tyger. Och jag hittade alla de här som jag kommer visa nu på den här second hand butiken på Hötorget i Skara. Jag gjorde riktigt mycket fynd där den här gången. Jag brukar, men jag går ju till alla second hand butiker som finns i Skara varje gång som jag är där, bara för att passa på. Jag tycker alltid att jag gör typ bäst fynd när jag är i Skara, men just den här butiken på Hötorget känner jag kan, alltså det har aldrig varit min favorit. Jag tycker att jag aldrig typ hittar någonting där. Men idag, eller den här helgen, så var det helt sjukt. Jag känner mig som en typ hoarder, shopaholic när jag lämnade därifrån. Men hur som helst. Första tyget som jag hittade var ett påslakan som rutigt lila. Som... jag älskar ju rutigt och jag älskar verkligen lila. Så det ska bli kul att se någonting av den här. Den var faktiskt, märkte jag sen när jag hade köpt den. Den är liksom mer den här typen av rutig på ena sidan. Och så är den extremt smårutig på andra sidan. Så att jag har ju inte exakt samma tyg på båda sidorna. Vilket är lite synd. För att om man vill göra en klänning så skulle jag ha behövt båda sidorna. Men man kanske kan göra en klänning med lite olika mönster på något sätt. Ja, vi får se. Så det var första tyget. Sen, det som jag gillade absolut mest av de här tygerna jag hittade, det var det här lite blommiga, väldigt gamla tyget, tror jag faktiskt. Det här är också ett påslakan som har lite såna här små blommor på sig. Och det är någonting som jag har letat efter i sommar, för att jag vill ha en småblommig sommarklänning. Så det här är ju, nu är det ju höst på G, men jag kommer spara det här till nästa år. Alltså man kan inte styra när man gör fynd liksom, men... jag var så himla glad när jag hittade det. Och det hade lite så här speciellt, det man ser på det att det inte är ett modernt påslakan, för att själva stängningen ner till var som en ficka som på kuddar, inte så där som man knäpper som det brukar vara på moderna. Så det känns som att det är väldigt gammalt i alla fall. Superfint print, love it. Och jag tror att båda de här kostade 30 kronor, de här påslakarna, och det är hur mycket tyg som helst i påslakan, så att jag är jätteglad. Jag är jättenöjd. Sen hittade jag ett lakan, ett vanligt plain, vitt lakan bara, som kostade 20 spänn. Och det är alltid bra med rena vita lakan, det kan man göra massor av. Så det köpte jag. Och sist men inte minst så hittade jag en väldigt liten bit, jag önskar att det fanns mer av... det här tyget, ni ska få se. Som ser ut så här.
massa fina härliga blommor på. Oh, det är inte alls mycket tyg. Vi ska se hur mycket det är. En sån här bit ungefär. Jag hoppas att jag kanske kan använda det till att göra en somrig topp nästa år. Och räcker inte så kan man göra någon typ av kuddfodral eller någonting. Någonting fint ska jag göra av det i alla fall. Jag tyckte att printet var så himla fint. Så att jag kunde inte lämna det. 20 spänn. Ja, det står ju faktiskt här till och med. 104 gånger 142 centimeter. Man tackar, man tackar. All right, då har vi bara två saker kvar. Och det är lite mer på temat möbler. Ja, kanske inte. Nej, det känns bara så extremt 2001. Jag hade tänkt att jag skulle ta bort de här metallknopparna på den här brädan. Bara. Och så ska jag ta med de här knopparna till en butik där jag kan köpa någon sån här, vad heter det? Wooden dowel, vad heter den? Trä. Vad heter det? Träpinne. Det heter inte det, men någon typ av träpinne med samma diameter som jag kan såga av och stoppa i här istället. Så himla värt. Den här hittade jag på den här, vad heter den? Haglunds och Bergs eller någonting sånt där. De köper in prylar från dödsbon och så vidare och så säljer de dem ute på det här stället. Så de har både en lokal som är väldigt fint ordnad som ni såg och så är det lite som en skrot också runt omkring. Så det, alltså det ligger saker ta med fan överallt. Alltså jag gillar både när det är så här estetiskt snyggt och allting hänger uppe och står fint och sånt där. Men jag gillar också när det är rörigt för att det känns som att det blir en liten utmaning att hitta någonting då. Man kan göra riktiga fynd för att oftast är det ju när allting ser rörigt ut som det också är superbilligt. Sist men inte minst, apropå det här med att man kan göra superfynd i röran, så också i Skövde så hittade jag en möbel. Och det är... Den här pallen. Look at this. Jättefina ben på den här pallen tyckte jag. Helt perfekta. Jag kanske ska behålla dem som de är. Eller så kommer jag bättre och mörka. Vi får se. Sitsen är egentligen jättefin i det här lurviga materialet. Men den är lite hängig liksom. Så hade jag behållit den så här så hade jag velat stoppa upp den. Men nu är det så att det är som ett litet hål i tyget här. Så att jag kan inte behålla den som den är. Jag tänker att jag ska riva av all tyg på den här. Och så funderar jag på om jag ska testa och köpa juteband eller jutetråd. Och vad heter det när man så här flätar en ny sits? Det skulle vara så himla kul att testa, tycker jag. Så det funderar jag på. Jag tänker att den hade varit superhäftig att ha här i vardagsrummet. Får vi se när jag pallar göra lite DIYs. Nu ska vi... plocka i ordning och göra lite fint innan Filip kommer hem och ser allting och tänker, Elin, vad har du dragit in för någonting igen? Måste ju vara lite smart. Hade han sett soffbordet när det låg i bilen så skulle han nog tänka, inte en till möbel, var ska du ha den någonstans? Men om jag fixar ordning här, ställer dit det och stylar till det och visar direkt liksom första ögonblicket när han ser den hur bra den passar in. Och hur inte rörigt det blir hemma. Så kanske jag säljer in det lite bättre. Så att nu får jag skynda mig lite. Så att han kommer hem om cirka en halvtimme.